Fy fan vad smidigt då. Nej men tjena allihopa. Vlogg nummer 3. Och solen skiner idag. Wow. Ja, var länge sedan gjorde det. Men ja, så därför sket jag helt och hållet i jacka. Jacka är ingen idé att ha. Det är skitonödigt. Jag hatar jacka, det är fucking... Det är bara bökigt att bära på. Men ja... Vad skulle jag säga? Jo, det är att på lördag då ska jag göra min mixvideo. Så se fram emot den. Den kommer bli fett nice. Och på torsdag så är det kommentar. Så får vi se vad det är för spel ni har valt. Så ja, det var egentligen det enda jag ville säga. Så bara hålla er lite så här, up to date. Vi ser. Skog. I alla fall, det var allt jag ville säga. Så vi ses, hej. Så, nej, jag vill inte säga hej då än riktigt. Jag vill prata lite. Men nu kommer jag klippa i videon så här bara klick, klick, klick. Men det är inga problem. Men i alla fall en sak som jag skulle vilja uppdatera om, som absolut bara jag vill bara säga för att jag kan. Det är att jag har fått mount på Star Wars Old Republic. Jag är fucking stolt över. Det är riktigt nice. För att man kommer behöva det i, vad heter det här stället nu? Tatooine. Så det är fett nice, det är fett nice. Vad mer? Ja, vad har jag gjort idag? Jo, jag har haft gympa. Och det är första gången på länge som jag faktiskt tog i och gjorde någonting. Och får röra på fläsket någon gång. Och sen så ska jag skaffa gymkort också. I helgen. Så... man får träna lite. Det kan hända lite grejer som man slipper, som man kan få bort sin ölkagge. Så man slipper bli ett jävla fatsår. Det är inte gött. Men just nu så ska jag skaffa någonting att käka för att käka sent idag. 6:30 ska jag äta riktig mat. Så jag skaffar något snabbt på vägen. Inte så jävla nyttigt, men det tar man igen någon gång. Nej, men seriöst. Ni får det så gött och ha en riktigt bra, fortsatt trevlig dag. Och se ja.